Ivar, vad heter hon? Din mormor? Anna-Britta, hur så? Ja. Vad håller du på? Tjusare. Gott. Samt för högra Anna-Britta. Foten. Va? Den vänstra. Får jag lov? Så där ska det se ut. Hjälp! Anna-Britta! Det är inte jag! Mamma! Mamma! Sean, jag visste det! Ögonmat? Nej, men det finns väl inte? Det vet jag väl. Men vi måste förstöra roboten nu innan lillan får liv i den. Du vill väl inte att den ska ta sig in till greven? Nej, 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 nej! Var ska vi gömma den? Vi ska inte gömma den. Vi ska ha tändstickor. Tändstickor? Kartan måste förstöras. De här ungarna är alldeles för smarta för oss. Sean! Har du tagit min robot? Vad sysslar du med egentligen? Nej! Överansträng dig inte. Det är inte värt besväret. Ni vet ju ändå inte vad som finns där i, eller hur? Pengar och guld såklart. Ja, hur kan ni vara så säkra på det? Den kanske är full med läskiga små insekter eller ormar eller något annat otrevligt. Ja, men då skulle man inte rita en skattkarta till den. Nej, jag hittar nästan. Oj, förlåt. Men du får faktiskt skylla dig själv när du står i vägen. Varför drar du inte ut svärdet om du har så ont? Nej, tack. Det sitter bra där det sitter. Jag ville bara hjälpa till lite. Du sa ju att du ville få honom att fungera, så jag tänkte att han kanske ville ha lite frisk luft. Han är tung som ett helt slott. Ivar, ta kistan! Stanna! Jag har honom! Pappa sa att det inte fanns något verktyg som hette synvinkel och ögonmått. Varför luras du? Vadå? Jag har aldrig sagt att det skulle vara något verktyg. Vad är det då? Ja, det är mer som ett sätt att se på saker. Om du till exempel tycker att roboten här är en kul sak, så kan jag ha en annan synvinkel och tycka att den inte är så kul. Jaha. Jag känner igen det där svärdet. Jaha, och vad har du tänkt att göra åt det då? Ingenting, tjingeling, pling, pling. Nej, men vad är det med dig nu då? Och vad har du gjort av ditt svärd? Han drog ut det. Drog han ur svärdet ur dig? Åh, det är så skönt. Vi drar ut din pil också. Ivar, fred fram och fräls Staffan. Nej. Det är bara som att dra ut en sticka i foten. Du vet väl hur ont det gör med en sticka i foten. Aj, vad det gör ont med en sticka i foten. Ja, det bultar och det bankar. Man kan inte tänka förrän den är ute. Vilken befrielse. Halleluja. Var det du som målade? Säg något jag inte var tvungen att göra på det här slottet. Men det där var ju inget likt. Ja, så dåligt är det väl inte. God dag, jag heter Anna-Britta. Angenämt. Åh, en äkta gentleman. Ska vi inte måla om här också när vi ändå är igång? Jo, visst, tack, Rudi. Vad är det med då? Har ni säkert blängsylta med glosås, eller? Du vet att du står och snackar med två spöken, va? Men ta det lugnt, det är bara John och Staffan.
De är dödschyssta. De har berättat allt om skatten och slottet och... Du kanske ni kunde berätta vart Sprak har tagit vägen också. Sprak? Ni försökte ju bränna upp vår skattkarta och ta vår skatt. Jag vet. Vi har varit jättedumma. Men nu är vi jättesnälla. Åh, jättesnälla Ivar. Du kan väl hjälpa Staffan att pilla bort lilla pilen från huvudet? Nej, men alltså den sitter alldeles för hårt alltså. Så du tänker inte ta skatten då? Nej, behåll den du. Gör något kul. Det här är Måns. Ni har träffats förr, tror jag. Ja, det är en himla fin tidning du delar ut. Fortsätt med det. Ja, är det inte lika bra att du berättar som det är? Nåja, men här kan ni inte stå. Kom. Det är klart. Man vill ju inte vara någon svikare. Den här greven är en sliskig typ. Han borde inte få finnas. Stopp där! Sean! Man är väl ingen svikare heller? Hur vågar du komma här och ta ton? Min egen bekänt. Du gör som jag säger, annars åker du på en lusing. Du, ta och tagga ner ett par grader, va, ditt gamla benrangel. Jag har faktiskt varit ute i världen och lärt mig att det bara finns två ord som fungerar på en sån som du. Vilka då? Skärp dig! Men eftersom vi är de riktiga slottsägarna så är det ingen fara. Tvärtom, det är jättetrevligt. Ja, så vi tänkte att... Vad skulle ni säga om att stanna kvar här på Greveholm? Ja! Ja, och du får naturligtvis komma och hälsa på hur ofta du vill. Åh, man tackar. Det skolar vi för. Jag säger att det är säkert vill jag att jag ska skriva upp en lapp åt dig. Tack. Det är bäst du försvinner nu innan jag ångrar mig. Ser jag så hemskt ut? Ja! Tack. Tror du Ivar och tidningsbudet hinner i kapp dem? Med det där lilla grejen? Nej. Du behöver inte oroa dig, Staffan. Nu är skatten försvunnen för tid och evighet. Snipp, snapp, snutt. Och så var sagan slut. Så nu får ni gå iväg och sova.